Det är alltid roligt att komma och träffa er. Men frågan är om det någonsin har känts bättre för en minister att träffa just Folkbildningssverige än i dessa tider. När alternativa fakta och post-truth och extremt hårt vinklade bilder av verkligheten blir mer och mer dominerande i det offentliga samtalet. Ja, då känns det ju befriande att få träffa just er som verkligen bidrar i vardagen varje dag, hela tiden till ett offentligt samtal som grundar sig på insikter, fakta och riktiga analyser. Så tusen tack för att jag får träffa er just idag. Det har nog aldrig känts viktigare. Och då, när jag säger aldrig, så tänker jag faktiskt tillbaka ända till tiden för väldigt länge sedan när vi började få sockenbibliotek och när de första folkhögskolorna såg dagens ljus. Mer än 100 år sedan, men ack så aktuellt. Och jag tänker också på hur viktiga era rörelser har varit för det som för mig framstår som politikens kanske viktigaste uppgift, nämligen människans sanna frigörelse och den riktiga underbyggnaden av ett demokratiskt samhälle. Det här med kunskap och bildning låter ju enkelt, men vi vet alla att det förutsätter inte bara faktakunskaper utan också ett kritiskt tänkande, ett kritiskt förhållningssätt. Men vi har också under de senaste dagarna fått erfara hur farligt det är med bara kritiskt förhållningssätt utan grund i fakta. Och där tycker jag också att folkbildningen verkligen får tjäna som en otroligt viktig förebild. Att kombinera kunskap, fakta, diskussion av vad som verkligen gäller med ett kritiskt förhållningssätt. Och att ständigt påminna sig att den här världen vi lever i, den är väldigt gråmelerad. Ibland så är det faktiskt svart och vitt, men väldigt ofta så är det någonting däremellan. Därför så är det ju verkligen ett privilegium att få träffa just er här idag. Och jag tänker också att det tema som finns på årets folkbildnings på de här dagarna är otroligt aktuellt. Ett Sverige som håller ihop. Trots att det ekonomiskt sett går väldigt bra för Sverige. Ni såg säkert att OECD var här häromdagen och önskade att alla länder skulle vara mera som Sverige. Och trots att det går väldigt bra så är det ju så att man har hela tiden den här känslan av ökande klyftor, ökande spänningar. Ett Sverige som lite glider isär. Mellan gammal och ung, mellan landsbygd och stad, mellan svenskfödd och nyinvandrad. Och jag behöver liksom inte ens säga för er hur viktiga ni är i det arbetet på alla de olika områdena. Att binda ihop vårt avlånga land. Då tänker jag på studiecirklar som bedrivs i hela Sverige. I så gott som hälften av våra kommuner så finns aktiva folkhögskolor. Och över 1 miljon människor deltar ju årligen i folkbildningens olika aktiviteter. Och när vi politiker då pratar om att hela Sverige ska leva så är det ju faktiskt ni som sitter här i salen som ser till att hela Sverige lever och blir på så vis en garanti för detta. Och idag så handlar ju folkbildningen minst lika mycket om att se till att folk får något att leva av som att se till att folk får något att leva för. Jag kommer att uppehålla mig väldigt mycket vid de delarna av er verksamhet som handlar om introduktion av nyanlända och att säkerställa en bra utbildning för alla. Men tro inte för en sekund att jag glömmer bort det viktiga arbete som görs för att stärka kulturen och stärka ett gott liv i hela Sverige. Också väldigt viktigt. Och det här är ju frågor som är väldigt aktuella för oss alla, oavsett om det handlar om en avhoppad gymnasiestudent i Stockholm som kämpar för att få sin gymnasiekompetens som han aldrig fick. Om det handlar om den här nyfikna pensionären i Norrlands inland eller för den delen min mamma som stretar på med studiecirklar där hon lär pensionärer att hantera internet, ger dem egna Facebook-konton och Snapchat-konton så de kan komma på att de där barnbarnen och barnbarnsbarnen som aldrig skickar vykort faktiskt bryr sig om dem. Det är bara det att vykorten har ersatts med helt andra kommunikationsmedel idag. Vill ni följa henne på Twitter så heter hon förresten Fru Jonsson. Hon är väldigt rolig och jag skäms ungefär var tionde grej hon skriver men är rätt stolt ändå i hemlighet. Inte minst när det gäller de många asylsökande som kom till Sverige under 2015 så har ju folkbildningen spelat en väldigt, väldigt stor roll för
introduktionen i Sverige, för kunskapsbildningen men också för sammanhållningen i vårt land. Och jag vågar påstå att utan studieförbunden och också faktiskt folkhögskolornas extremt snabbfotade insatser inom ramen för svenska som från dag ett, så skulle många nyanlända ha fått en betydligt sämre start i Sverige. Om ni visste hur många SFI-lärare jag träffar som berättar att tack vare att deras studenter har gått på svenska från dag ett, så har de ett litet försprång. Den där branta backen som man måste gå upp för att lära sig svenska på ett bra sätt, den blir lite mindre brant och går lite fortare. Och enbart under flyktingmottagandets mest akuta fas, hösten 2015, när hela Sverige verkligen kämpade och inte minst många människor kämpade för att komma hit, så lyckades folkbildningen nå över 60 000 asylsökande med språkinsatser och samhällsorientering under alltså hösten 2015. Jag undrar om någon annan samhällsinstans hade klarat ett sånt snabbt agerande som ni gjorde. Och det gjorde ni ju tack vare era många frivilligkrafter och ert starka ideella engagemang. Det är över en tredjedel av alla som kom till Sverige under 2015. De brukar vi räkna till ungefär 163 000. Och att dessutom då ta del av den senaste statistiken från 2016 med fortsatt jättestor räckvidd på insatserna, det gör en verkligen rörd och lite stolt också att få vara minister med ansvar för de här områdena. Även om det inte är jag som ska ta åt mig äran, det är faktiskt ni och era, de ni företräder. Det vill jag gärna prata om idag. Jag vill prata om hur folkbildningen sluter upp, men hur folkbildningen kanske ännu mer kan sluta upp för att möta de här stora utmaningarna som vi står inför. Utmaningar är ett sånt här slitet politikeruttryck, men jag gillar ändå det. Jag tycker att det är ett bra ord, men man ska använda det när det verkligen behövs. Och ett område där ordet verkligen behövs, där vi har riktigt mycket att göra i Sverige, det är att fler unga måste klara gymnasiet. Vi ser idag en arbetsmarknad som är oerhört tuff mot de unga människor som inte har en fullgjord gymnasieexamen. Vi vet att ungefär att nästan alla elever som finns i Sverige påbörjar ett gymnasieprogram. Och vi vet däremot att allt för få avslutar gymnasieprogrammet. Och ibland kallar vi det här för avhopp. Det är möjligt att ni har hört mig säga det förr, men det förtjänar att upprepas. I praktiken så sker det inte så jättemånga fysiska avhopp, utan de flesta avhoppen de sker på så sätt att ungdomarna går kvar i sina klasser. De går de 3 åren i gymnasiet, de kanske går ett 4:e år i gymnasiet också. Men till sist så köper de den där studentmössan, åker runt på det där studentflaket och ropar jag har tagit studenten. Men de får inget bevis på att de har en fullgjord gymnasieexamen. Och den ungdomen som inte har det beviset har ett mycket, mycket svårare läge än den ungdom som faktiskt har det. Det är jättestora skillnader. Vi ser till exempel att arbetslösheten är mer än dubbelt så hög bland de ungdomar som inte har en fullgjord gymnasieexamen jämfört med de som har den. Skillnaden sen i arbetslöshet mellan de som har en fullgjord gymnasieexamen och de som har gått en högskoleutbildning, den är mycket mindre än skillnaden gentemot den ungdom som inte har en fullgjord gymnasieexamen. Men vi ser också ett väldigt starkt samband med andra faktorer som är väldigt negativa för en ung människa. Det handlar om livslängden, det handlar om hälsan och det handlar också om livskvaliteten. Ett mycket, mycket starkt samband mellan de sakerna och en fullgjord gymnasieexamen. Och i praktiken så är det som att gymnasieexamen har blivit som någon slags visum eller pass in till en ganska stängd arbetsmarknad. Och därför är det avgörande en otroligt viktig uppgift för politiken och hela samhället att verkligen säkerställa att alla unga människor får chansen och också får chansen på riktigt till en fullgjord gymnasieexamen. Om vi vill ge alla människor största möjliga frihet här i livet. Jag vet att för många av de ungdomar som idag står utan en fullgjord gymnasieexamen så finns det möjlighet, och jag vet också att folkhögskolorna gör en väldigt stor och betydelsefull insats för att fler ska komma över den här tröskeln. Men jag tror att folkhögskolorna skulle kunna spela en ännu större roll när det gäller att motverka det här dystra fenomenet att så mycket som att en tredjedel av eleverna går ut gymnasiet utan en fullgjord gymnasieexamen. Alldeles nyss, bara för 2 veckor sedan, så var jag i Paris. Det var lite bättre väder än vad det var här i Stockholm idag. Vi besökte OECD. Och när man besöker OECD, då träffar man ekonomer.
Och vi träffade en parad av väldigt skickliga ekonomer och de drog tabeller och regressionsanalyser och statistiska samband. Och mitt i den här långa paraden så var det en av dessa formella korrekta ekonomer, en kvinna från Tyskland, som blev liksom lite annorlunda. Hon fick lite mjuka ögon. Hon pratade om vad det finns för olika internationella exempel där man har minskat avhoppen från gymnasieskolan och där man har arbetat med att sänka andelen som varken arbetar eller studerar. Ni vet att de är ju väldigt ofta avhoppare från gymnasieskolan. Och då blev hon lite mjuk i ögonen och så sa hon så här: "And of course, we have the folk high schools." Vi har folkhögskolorna. "When I and a team of OECD colleagues went on a study trip to Sweden to examine the Swedish folk high schools, we were so impressed that many of us wanted to end our careers as economists here at the OECD and instead start to work in a Swedish folk high school." Ja, det är faktiskt värt en applåd. Och jag kan försäkra er att det är inte sånt jag brukar få höra ekonomer på OECD eller på andra håll säga. Men visst blir man mjuk i hjärtat och visst är det verkligen värt en applåd att höra en torr ekonom uttrycka det som vi alla känner när vi kommer till en svensk folkhögskola. Den verkliga potentialen i Sveriges starka tradition och infrastruktur när det gäller folkhögskolorna. Och min fasta övertygelse det är att folkhögskolan med sin unika pedagogik och sina flexibla förutsättningar att möta varje kursdeltagare där han eller hon verkligen är utifrån de egna förutsättningarna, det är en underutnyttjad resurs i det svenska skolsystemet. I synnerhet när det gäller de unga som kanske bär på en funktionsvariation eller har svårigheter i svenska språket eller helt enkelt bara är skoltrötta. Precis de unga som annars riskerar att hamna utanför. Den gruppen är stor. Vi har ju en så stor grupp som en tredjedel som jag nyss har sagt. Och jag är övertygad om att folkhögskolorna skulle kunna spela en större roll. Och regeringen har ju redan utökat antalet utbildningsplatser på folkhögskolans allmänna kurs. Men om man får vara lite visionär som man gärna är här på Folkbildningsforum så funderar jag mycket på om man inte skulle kunna tänka sig folkhögskolan i en framtid som ett lite mer bredare alternativ till gymnasieskolan än hur vi ser det idag. I Tyskland, det räcker ju att åka till Tyskland, så är ju folkhögskolorna snarare ett alternativ till ungdomsgymnasieskolan än någonting som som kommer efteråt, någonting som är som en liten rännil. Jag förstår ju att det finns en hel del funderingar kring det jag säger och jag är väldigt medveten om att ska vi gå den vägen då gäller det att vi har en riktigt djup och bred diskussion oss emellan. För vi vill ju samtidigt behålla folkhögskolans fantastiska funktion av kulturbärare också. Men jag som är en optimist tror ju att det här är fullt möjligt och jag tycker ju folkhögskolesystemet, precis som OECD-ekonomen, är så fint att vi borde kunna utsträcka till en större del av också de unga människorna i Sverige. Nästa utmaning, som ju det moderna ordet säger, det handlar om de nyanlända som har kommit till Sverige. Och där måste jag säga att jag är verkligen full av beundran för det arbete som ni har gjort. Hösten 2005 upplevde vi ju faktiskt den största migrationskrisen sedan andra världskriget. I min generation så har jag inte varit med om något liknande i vårt närområde. Och när det svenska flyktingmottagandet var som mest intensivt så var det ju många som ställde sig själva frågan: kommer det här att vara möjligt? Och svaret 1,5 år senare var att ja, mottagandet klarade vi av fram till den stund när regeringen var tvungen att fatta ett beslut om ganska långtgående förändringar. Och det är då väldigt viktigt att komma ihåg vilka var det som gjorde det här jättestora mottagandet möjligt. Ja, det var sådana som ser ut ungefär som jag. Medelålders kvinnor på kommunala förvaltningar som vände på varje sten, rullade upp ärmarna och sa det finns inget alternativ, det här ska vi klara. Det var civilsamhället som mobiliserade alla sina frivilliga eldsjälar och krafter som ställde sig rent fysiskt på busstationer och tågstationer, delade ut mat, var frikostiga med information, var medmänniskor och påverkade mottagandet för tusentals människor och såg till att folk kom vidare in i det svenska samhället rent fysiskt. Och sist men inte minst så var det som jag redan har sagt då, ni inom studieförbunden som på nolltid
prioriterade om er verksamhet och i en aldrig tidigare skådad omfattning genomförde språk- och samhällsorienteringsinsatser för de asylsökande flyktingarna. Det talar förstås om svenska som dag ett. Och hur ska man kunna tacka er tillräckligt för det arbete som ni gjorde? Och trots att antalet flyktingar som söker asyl i Sverige nu har stabiliserats på en nivå som är lite mer vad vi har varit vana vid i det svenska samhället, så är det ju fortfarande väldigt inspirerande att se hur folkbildningen fortsätter att ställa upp i vardagen. I den här gråa vardagen där damerna i de kommunala förvaltningarna fortsätter att kavla upp ärmarna, ja, där finns ni kvar. Ni har inte gått hem när kamerorna släcktes och tv-galorna slutade sändas, utan ni fortsätter ju att genomföra det här arbetet på ett otroligt inspirerande och imponerande sätt. Och utan er så hade ju Sverige haft ett mycket sämre utgångsläge än vad vi har idag, när vi har den här stora utmaningen, ja, tredje ordet jag använder det, som ligger framför oss. Nämligen att säkerställa att de många nyanlända som kom hit under 2015 och också däromkring får en så bra start i det svenska samhället och fortsätter att få en så bra start i det svenska samhället som möjligt. När man funderar som jag har möjlighet att göra här på scenen kring förväntningarna på folkbildningen, så blir man ju lite fundersam också. Ni vet ju att i skolan brukar vi säga det, att ska elever verkligen lyckas, då gäller det att lärarna har höga och kärleksfulla förväntningar på eleverna. Utan höga förväntningar blir det... Hej Ingegärd! Det stämmer, va? Ja, höga och kärleksfulla förväntningar. Och den lärare som ställer för låga förväntningar på sina elever gör ju inte de eleverna en riktigt god tjänst. Och på samma sätt så har jag ju förstås höga och kärleksfulla förväntningar på er. Och som jag ser det så är folkbildningens kanske främsta uppgift, det är inte att förstärka engagemanget hos de grupper som redan är etablerade i det svenska samhället. Utan den främsta och viktigaste uppgiften måste ju vara att fortsätta kämpa för att fler, att alla ska känna sig delaktiga i det svenska samhället. Och bättre verktyg för att komma dit finns ju inte än folkbildningen med sitt breda folkliga engagemang och det starka civilsamhälle som ni företräder. Allt behöver baske mig inte göras av staten, även om staten inleder här. Allt behöver inte göras av kommuner. Allt behöver inte göras av landsting, hur mycket jag än älskar landsting. Mycket kan också göras av det stora civilsamhälle som ni representerar. Och det är också ett av skälen till att vi har ett statligt stöd till civilsamhället och till folkbildningen. Och jag förväntar mig nu, om jag har höga kärleksfulla förväntningar på er, så kan jag väl säga att den förväntan jag har är att ni kommer att ställa frågor som handlar om stödet till folkbildningen. Och jag kommer att svara ungefär lika byråkratiskt som jag brukar svara, men min uppmaning till er är fortsätt ligga på, fortsätt tryck på för ett starkt och ordentligt stöd. Eftersom det som staten och det offentliga kan göra för att stärka er i civilsamhället utan att ta ifrån er det som faktiskt är er uppgift att själva bestämma över era verksamheter och era prioriteringar, det tycker jag är väl använda pengar. Så fortsätt att trycka på. Och fortsätt att jobba med tuffa prioriteringar. För jag kan också mycket väl förstå att när ni sliter och släpar med den svåra avvägningen, hur ska vi arrangera vår verksamhet så att vi kan bidra till ett mervärde för de som redan är etablerade i Sverige, samtidigt som vi bidrar till att stärka etableringen för de som ännu inte har kommit in i det svenska samhället. Ja, fortsätt kämpa med de prioriteringarna. Och jag har väldigt stort förtroende för folkbildningens egna underifrånvalda mekanismer. Jag är ju i grunden en folkrörelsemänniska och har i största delen av mitt liv arbetat inom olika former av ideella föreningar. Och jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att ni inte bara får utan också tar ansvaret ifrån staten att själva bestämma mycket över hur prioriteringarna ska gå till när det gäller deltagande i utbildningar och annat. Många människor som behöver och vill få utbildning eller delta i bildningsaktiviteter står ju fortfarande utanför folkbildningen. Och det finns en jättestor potential, en jättestort underutnyttjande av er viktiga verksamhet när det gäller att stärka etableringen. Och jag är övertygad om att det här är någonting som ni vill. Folkbildningen har sedan
så länge vi har haft folkbildning varit någonting av en smältdegel där människor från olika bakgrund har träffats, möts, blivit vänner och ovänner men ändå kommit vidare i att lära känna varandra och vara med och bygga ett samhälle där vi faktiskt håller ihop. Och då behövs ett ständigt utvecklingsarbete för att nå ut till flera. Vi vet till exempel när det gäller svenska från dag ett att andelen kvinnor som deltar i svenska från dag ett och också andelen kvinnor som deltar i vardagssvenska som är en stor insats som jag knappt har nämnt här idag är 30%. Hur ska vi öka den andelen? Är vi nöjda med den andelen? Ja, det här är en sån här viktig fråga som jag gärna vill fortsätta diskutera mer. Och bland de här nya grupperna så är jag övertygad om att det finns en stor möjlighet för er att göra ännu större insatser. Och ännu större insatser, inte bara i att bidra till en delaktighet utan också faktiskt få någonting mer. Få fantastiska krafter som engagerar och med bygger era föreningar. Om folkbildningen kan stärkas på de här områdena så kan den bli en ännu bättre motkraft mot antidemokratiska rörelser och en ännu större kraft och ett ännu större bidrag till demokrati och sammanhållning i vårt avlånga land. Ja, jag tänkte jag skulle avsluta mina ord till er med ett citat av Olof Palme. Han brukade ibland beskriva folkbildningen som demokratins vapensmedja. Och även om jag sällan brukar uttrycka mig särskilt krigiskt och tala om vapen och liknande så är det en liknelse som jag verkligen gillar. Jag tycker om liknelsen med folkbildningen som en smedja, någonting där man smider ihop saker och ting. Men jag tycker också om den här bilden av att det faktiskt är någonting kraftfullt som vi arbetar med när vi arbetar med folkbildning. Och i dessa tider av populism och kunskapsfientlighet så känns det ju verkligen så, som en lisa att få komma hit och prata om folkbildning. När de här starka främlingsfientliga vindarna blåser över hela Europa och hela världen så är det ju som att vi tillsammans nästan bygger som ett vindskydd mot de här vindarna ju mer vi arbetar med kunskap, bildning och riktigt bra källkritik. Och ju mer vi arbetar med att stärka de demokratiska banden i Sverige. Så på det viset så vill jag då verkligen påminna om vilken viktig kraft hela folkbildningen är för att stärka demokratin och att stärka de mänskliga rättigheterna i Sverige. Ett arbete som nog aldrig har varit viktigare. Så vi ska vara tacksamma över att vi har den här starka folkbildningstraditionen. Vi ska använda den till att verkligen säkerställa att den kan nå fler och att vi kan använda det som ett verksamt medel till att se till att fler unga klarar gymnasiet, att fler nyanlända klarar svenskan och att fler medborgare kan med kunskap och bildning som grund källkritiskt granska de påståenden som flyger omkring i den vildsinta debatten. Och för allt det här som ni gör så vill jag än en gång tacka så hemskt mycket. Och när påpeka att i den mån vi har ibland en brist av tilltro i Sverige och i samhället. Men tro mig, min tilltro och regeringens tilltro till folkbildningen och folkbildningsaktörer, den är mycket, mycket stark. Jag är så tacksam över det jobb ni gör och så glad över att få företräda folkbildningen just i dessa dagar. Aldrig har ni varit viktigare. Tack så mycket.